Ja, så är vi attur här I Lursta och det är en större förra attur att kunna vara I nya fjallabrätningen. Och sist vi hade vi bara en liten sammandrott I vår kvart femte kapitel I Rom. Så nu får vi mer in I texten. Och det som vi kommer att göra det är särskilt tre verser I Matteus kapitel 5 och vers 3. Men I halte att I byen och sluta bön och så läser vi dessa verserna. Det är stitcher som man kan säga som ett vittjer att det är från Matteus 3, 8 och till och vi 11 och 12. Så det är det som vi är inne I, men vi kommer bara in I tre vers nu. Så låt oss säga och sluta bön. Färg vi tror så tackar till er fyra, Herren Jesus Kristus. Vi tackar till er fyra, det är fyra evangelierna som vi har som visar oss hur Jesus evangeliserar. Han är åkara herre, han är åkara frälsherre, han är allt fyra åkara färger och. Hjelp oss å være med å kjenne han og øsne livet hånden etter ferd til å bli innerlig om. Sikna året og lette av dere tale vi andre kraft til å bli av det innerlig om. Det så utrolig viktig å selge når vi fjettler prætningen til å bli av det om I Jesu navn. Amen. Så lette oss bare lese versene. Matteus 5 og det fjettler prætningen Matteus 5 og til vi tjej. Men vi leser fra vers 8 og 5. Kapitlet og til vi 11. Vers. Ta han og sa falskje, før han nian av fjallet, og ta han hei sett seg, kom og lærersvønnerne til hans herre. Han leta opp munnen og lærde ta her og sige, Sel henne fatak og janta, du rujtje himmelrujtje, herre. Sel det som syrtja, du teg skulle være trøsta. Sel henne spekføre, du teg skulle arva hjørne. Sæler til som hungra og tysta etter rattvise, til de skulle være metta. Sæler hinn og miskulsomo, til de skulle finna miskul. Sæler hinn og hjertarun, til de skulle suttja god. Sæler til som får frivillig, til de skulle kallas bøtten gods. Sæler til som ætsøkt fyrir rattvise skuld, til rujtje himmel rujtje tørra. Sæler tid, Ta det är bara spotta, ta det spotta tikkon och söka ä tikkon och likva allt ilt om tikkon för mina skuld. Jag ska läsa så versen så att jag kan vara inne I sammanhanget. Nu, vi tar tossa synder om fjallarbetten att vet det första ett versen I själen och ska inte färsa när jag kunde ta. Men lägg mig till. Det som är alltid otroligt sant att söka här I fjallarbetten det är att Jesus för in och ta han kommer så vill han gärna visa honom hur han är. Och vi har också evangelien, det har också skrivit och kommit till filmen som vi kan se hur Jesus gör. Och här är den första talan som vi läser. Matteus bygger evangeliet upp efter tal. Här är den första talan som Jesus talar. Och då blir det otroligt intressant. Det är kvärt värt det som Jesus särliga lägger av härslen och av. Då Jesus var kommit som ett ljus. Och Jesus ville att människor skulle bli frälst. De skulle komma känna Gud, känna han. Men hur gör det Jesus då? Hur pratar Jesus? Och detta kan också visa oss hur vi pratar. Nu, det ska inte lögna vara att jag håller själv och åker samfällda som vi har i det. Att det blir för lite pratar om synd. Det nämnde jag synd och sust att vi byter av evangeliet på två. Men här tar sig Jesus Det är inte bara att lära sig vad han, men han tar sig öst till denna fjöld. Det är särskilt I ändan av fjallarbrätningen och det är särskilt östen I Lukas. Och det var överraskad I det här talet som han tar sig. Och det är så viktigt att vi får det här in här. Men lägg märk till. Vi ska ta en mynd. Hur ska det komma till? Nu, man ser att den sommarferien så färre böten I skolan. Och skolan byggt upp från första till 19 klassen och så färre det vore till 20. 20 är ganska snäck långt. Men det är väldigt viktigt att ta böten för skolan. Att det är några princip. Det är några som det skulle lära. Om du kunde kanske sagt så, ja men lätta dem för att spära pengar I samfällan så vi lätta dig bara börja vid kända klasser. Det kunde inte börja vid kända klasser. Då är första klasser. Här är grundarläge I under tog som sötne och I öron 3, 4, 5, 6, 7 och 8. Det är grundarläge I under att de tog som ska hända det som kommer att hända. Och då är det ösning Jesus här. Vi ser att Jesus han bygger näka upp här sådär som det första kan man säga. Fyre är att du kan sucha ta nästa. Och det är det som är nöjligt. Och då är det så viktigt att vi kunde inte bära färd in I biblarna och fiska tingen ut. Sånt till dömes. Vi vet att det är inte stortligt att ha som synd.
Ta vir mælstur. Og læg mest til Jesus sier æsne. Ui, vers 11. Han sier, sæl er tid, ta det spotta tikkun, så ikke æt tikkun. Likva alt illt om tikkun, fyrir møyna skuld. Så ta vil sier, hatt er alltid prysrin a galda fyrir tei falsin som vilja prætka gos ur. Ta fyrir ikke alt er dumt. Og tui er det at ta kostar at gjøre dette. Så Jesus begynner vi til første. Jesus får ikke å si, vet du hva, er kommet, og er ferdig dødt til Golgata krosset, til det 24. Legg mest til, han begynner ikke med tog. Heldig Jesus, det er ikke viktig at det blir 24. Selvvandt. Det er senseren. Men åren vil komme til 24. Så vet Jesus at det er noen ting som skulle hente, og tog begynner han i disse fjallepratene. Jeg trykker at vi vil ha en stittre utgave i sette kapitlet i Lukas. Jeg trykker at Jesus prater i seg talene ofte. Det er langt og stittre, det trykker vi. Og tog er det at vi får inn i her, så sier vi at han begynner vi tog første. Det er noe som han begynner vi. Og tog sier vi det i middel andre, at Jesus begynner ikke vi 24. Han tåsar om imens ting, og han lærer deg, men da vi kommer langt ut i evangelien, da begynner Jesus å fortelle for sin lærersvenn, og han sier litt der, at forresten, jeg skal bli ferdig i Jerusalem, jeg skal løye nekv av de eldste. At de skriftene for sier han, jeg skal være givet opp, jeg skal ha krossfest. Jeg har alltid gjort evangelien i sier han, da gosser han i trutjaffer, jeg tror han har sagt det ofte her. Men det stender tar fært av ditt. Tar fært av ditt. Og tog er det at æsten til Jesus ruser oppater, til at han var skuffet at Jesus var deg. Hvor var det skuffet? Hadde det skilt at Jesus skulle døy rus oppater, så hadde det ikke skuffet. Da det var skuffet, tog tar hadde en ære mindre av Messias. Men så leser vi med landet i Lukas 24, og vers 45 skulle lese herfra, men han kommer, han åpenberer seg fyrir dem, og nekker tro ikke, og nekker tro, og tar blod glede i sjalvant. Men så sier han, Victor, i Lukas 24, og vers 45, han sier såleis, så lät han upp vid torra. Så tar skilt och skriftena. Vi måste lägga märke till. Ta i år över prätika. Så är det Jesus. Bibeln där rösen utifrån Johannes 14-16. Att det är hela i anden som öppnar skriftena. Så tar vi prätika hos år. Så är det hela i anden som gör det livande. Då säger Paulus rösen att evangeliet är inte bara år. Men det må være kraft eller antall som stender at han fyr. Så vi sier at så lett han opp vidtøra, så tar skilt og skriftene. Og så sier han, vers 64. Og han sier vidtøra, så i skriva, altså i gamle testamentet, at Kristus skulle løye og tria degen ruse opp fra hin og deg. Så ikke for nå fæta dere sitt hinsene, men dere har hørt nek og andre ting, dere har hørt atter og atter, men nå fæta dere det. Og så sier han, og i navn i hans herre, omvending og syndene for utgjøring skal være prætka for i ødlom folkeslån og byrjast i Jerusalem. Legg mest til rafeltene. Han sier, og i navn i herrens, eller i navn i Jesus Krist, skal omvending og syndene for utgjøring prætka for i ødlom skapning, ødlom høyme. Godt nok byrjast i Jerusalem, det evangeliet byrjast her. Og her sier vi det første, som han sier, omvending kommer først. Og det er dette som er så alvarsomt. Du har vært oss en tjeneste til Johannes Døyparen. Hva gjør det Johannes Døyparen? Han døpte folk. Markus sier i 1. kapittel i alt nummer 5, han sier, og de gjørt av og synder syner. Det første og den viktige oppgaven som var, det var at Israel, det folk som levde i middelen, at de skulle bli samført om syner synd, at de skulle gjørt av syner synd. Det er det første. Og det er også det som Jesus begynner vi. Og tog blir dette så alvarsamt. Og tog sier Jesus med en annen øyne for å teke der fra Matteus 28, da Jesus sendte lærere som en annen ut, og heter Øyne på en klokken i det. Så sier han i Matteus 28, vers 19, «Fære tog ut og gjør i alle folkeslø til lærere som en her, da jeg betaler til navn færgens og sånarens og høyleien antans.» Og så sier han, «Læretøyr, altså lærere som en her, som er døpter, lære tøyr at halda alt og jeg have boa tikk. Nå, her er det at Jesus sier alt og jeg have boa. Alt som jeg have lært vujar. Akkurat som Jesus lærte det vujar. Han lærte det til fjöldna. Vi kvart var han også sammen med sin lærersvenn. Men han lærte det vujar. Så det som skulle vi øyne gjøre som Jesus gjør det. Nå, så kommer spørsmålet. Hvordan kan jeg vite
om jeg gjev i år Jesus og gjør. Ikke vi at lort etter togjentene. Ikke vi at leser det i Facebook. Det fyra evangelien. Til år Jesus er. Hele anden er innplast fyra evangelister. Matteus, Markus, Lukas, Johannes. De er vise og hvor Jesus er. Og tog er det alt som han har boet, må vi bære vujer. Så langt her, hvis folk får inn og sier, ja, men dette prater vi ikke det, til deres omvending, så er det langt en troplak. Han sier alt og jeg har boet dykken. Han sier ikke forresten undan tak, undan hattar, hattar, hattar. Og så sier han også, ta i vi gjør dette, vers 20. Jeg er vitikon, at la deg er lykke til enda tøyene. Hvor er det så viktig å prate alt? Du er akkurat som Jesus. Han åpner i skriftene da han prater i år. Og det er på samme måte ut det som vi tar vi prater. Vi er ikke jo selv, nei. Men Gud er lov at vi prater sannløkene. Gud kunne gjøre det på en annen måte. Da vi prater Guds år og alt ra Guds. Ta er det til å høre anten. Ofte skulle de høre det flere før. Men så får han å åpne skriftene. Så det er suttje til som de øya suttje. Så det vil si at hvis vi ikke prater noen ting, så er sannsynligheten veldig stor at det ikke suttje. Tøy er det. Og tøy fører vi inn her i fjallarpratikene. Og hva er det første Jesus gjør i sinne pratik? Jo, Jesus begynner ikke vi fyrtjøringen. Han begynner vi en øronverske som må hente ui en menneske hvis det skal suttje godt. Og det er jo enda mer, suttje hvor godt er blå frelst. Og til å lese vidt i tre verset. La oss lese det. Sæl hinne fatako og i anta. Du rujtje, himmelrujtje tarra. Først til det. Han stender her og han prater. Og jeg trykker det kom som et sjokk av falsen til det hørte vet dere. Sæl de som fatako og i anta. Nå det første vi skal lese mest til. Jesus sier ikke at de som bluva fatök i anda tei gera sel og tøymon til har rúchi himrúchis ha si longu nu at ein naga sum hent sel at ein longu hent tei sel skal koma mar næst for tosum kat or sel mestur men ta mestur er lukkelig er glæver er er evig glæver ha no no ein fantastisk glæi ha si sel tei sum fatök i anda og han si at ta Rujtje, himmelrujtje, lang og torra. Det blir vi. Nå er vi for en hjertet. Hvor bruker Matteus rujtje, himmelrujtje? Og hva rujtje, himmelrujtje? Og i Lukas 6, vers 20, her sier Lukas bare rujtje, torra, ikke rujtje, himmelrujtje. Jo, du uttrykker at evangelien er å skrive i fra fyra imiska vinklar och Matteus evangeliet det nästa som tror på är att det inte bara skriva till jötar men till något sätt in i en jötisk kontext i en jötisk sammanhang och tog långt här kan man säga att Matteus skriver evangeliet så för han in och visar åkon att det inte är bara rujtje men det är rujtje himmelrujtjes det vill säga att det är rujtje inte sådana som jötaner och som Gamla testamentet är en lova. Det är tryggt att jötarna får en från få rujtje. Han får stånda tusen av rujtje. Han får uppfylla ötliga lyfter som han häver. Usch att det inte bara finns banden, men det skulle östra en få siktning att det messias ska komma. Men det blev till er utsett kunde säga. Så man kan se det utsett och god visst i allt från ont. Men tar fink och inte rujtje till tar vänt och inte vi. Tar blir inte frälster. Och tog är det att Jesus östra visar här på en av vägen att rujtje får inte komma sådär som tar helt och det. Og tog sier han til et rujtje, himmelrujtjes, det er et antallet rujtje. Det er et rujtje som ikke er kjennelig. Og Jesus sier det også. Han sier det også faktisk selv i flere stedene at det rujtje får ikke komme på hendene med han som tar helt og at det får komme. Han sier det med landet og Johannes da han sier vi Pilatus Og i 18. kapittel i Johannes, vers 36, da sier Jesus vid Pilatus, Jesus sverar i, rujtje mot ikke av hesen høyme, vær rujtje mot av hesen høyme. Høtt og tænare mønner barst for at jeg skulle ikke være givet opp til jødene, men nå rujtje mot ikke av hesen høyme. Så det sørste at dette rujtje som nå kjøtte å være mer enn 2000 år, til et antallet rujtje, til sankkommene, eller til kyrkjelige, til de høyle, til de ære i hans rujtje, til de som sæl, til de som langt ære her. Og helt dette rujtje,
som han tosar om. Ta fera kom och känna till rutsch. Och tog i vissen att bara vän. Och vi såg just nu ut från flera ställen och bröv någon med den andra. Är att rutsch blir mer definierat. Till dömes läser vi det i Efsbrann och tror lova vår god och färg och herre och herre Jesus Krist. Han, alltså Jesus Kristus, som har signat och vi alla antagliga signing och hinner den himmelska och i Kristus. Så långt nu de som är och blir frälst, de som är och fattar och anta, de är långt nu ut i himmelska och har finnit alla himmelska signing, eller rydde himmelrydges. God är ut i himmel och de är ut i rydgen, kan man säga. Och kapitel 2, han tar som har vi livet i synd, men vi gör livande, så säger han i Efesus 2 och vers 6, och röste jag upp vid honom, alltså vid Jesus. Och sätter jag vid honom i en himmelska höjmen i Kristus Jesus. Långa nu är vi i rujt i himmelrujt. Vi är långa i rujt i Kristus här. Han ser rujt. Han ser sankum i rujt, kan man säga. Och han säger med landlösen i Filippe Braun 3:20. Men borgarskapet råkara är i himmelen. Hej, han är vantar vid lösen som frälsare. Herran Jesus Kristus. Och Kolosser säger 1:13. Alltså Jesus, eller god, han röjde och kom från valde myrskursens, från satans rujtje och flyttade och in i rujtje älskar jag sonar sunds. Så sådja, säl är det dig som är och fattar och anta. Rujtje, himmel rujtje är långt och torra. Det är långt nu sett i hin himmelska höjmen. Så fjallarprätikan, som Jesus säger, är inte en nudgelöv, men fjallarprätikan börjar med en förlittaklering att hvis det ska näka hända så är det god som ska göra något ting. Akkurat som Jesus säger vid Nicodemus, där Nicodemus kommer i hans tro och säger vi vet att vår lärare kom från gode, så säger Jesus vid han Nicodemus, sannliga säger det här, verur ögn inte fötter av nudgen. Du måste fåast in i en annan heim. Det må hända något i din liv, Nicodemus, hvis du ska bli frälst. Du kan inte göra det själv. Och det är det som Jesus visar här. Så spurningen som vi sätter nu är hesen. Kvärt vill det säga att vara fatakor i anta? Kan vi det säga? Jo, det är det som vi skulle förhitta. Låt läsa vers 1 för 3. Säl är du dig, säl är du hinne fatakor i anta till rujtje, himmelrujtje, er torra. Så här tar sig en långt om nöker som är du kommit in i rujtje. Det är långt här. Och så säger han. Säl är henne fatt och anta. Nu, spurningen vill bara av vägen. Kvärt vill det säga att vara fattakor och anta. Nu är det fattakor här. Det är det största året som du kan språka grisken av fattakor. Du har ett annat år som en mäver som arbetar. Han arbetar kvönta och klarar i akkurat för vägen där. Det var en fatakor. Men det som Jesus brukar, han säger fatak, så brukar han ett av året som vill brukt om en bittare. Till era vill ha bittande fatakor. Vi sådde det med den andra i Lukas 16. Ryggar man Lazarus. Här ständer Lukas 16, vers 20. Men fatakor med vår värld och i ett Lazarus och var lagt för reporter han säger fotlor och i saron. Han, alltså Lazarus som var fatakor, han trovar ju efter att mättast av tog som fall av bors hins ryka. Men ösne kom och hundar här och släckte och svar han så. Nu här så gör vi att det året blir ofta brukt om folk som var blind, lärmen. De levde av att få almos och från öronfölket. De klarar inte själv att bli för oss. Lazarus, han ligger här bara och bojar. Och det som han bojar efter till att målan skulle detta av. Så han kan inte för sig själv. Han hever inte att mätta sig vid. Han är bittande fatakor. Till akkurat detta året som Jesus brukar. Nu Lukas brukar attor. Han säger bara fatakor. Men Bibeln för ångest han in och säger att fatakor döme är en dikt. Ångestan. Det där är det inte. Vi kan inte säga att hvis du inte har pengar så är du säljare, så är du långt ur så är du långt in i samkom, så är du långt en tryggvant. Men ändå för att det kan inte säga. Du blir livslösen här. Säl är det som är fattig kvar. Oj, anta. Människor är uppbyggt likam så halv anta. Anten, det är det invårstis ur människan. Det vill säga
at de som fatuk, bittande fatuk, de fatuk innvendiga. De suttja at de ansj. De ansj bera god. Pur ansj. Og det her derfor inn, de suttja i seg selv, jeg har ansj bera. Akkurat som Lazarus, hvis jeg vil jeg skal få nekka fra god, så må det komme fra god i selv. Jeg har ansj bera god. Jeg bittande fatakur. Innvårstis. Legg merke til, Jesus han byrjar vid Jesus. Han byrjar vid att säga, jag har fattat granta. Hade det som han byrjar vid. Hade det där första. Hur är det där första? Du hade det där grundade. Hvis du hoppar om, jag har fattat granta, så kommer du inte in och rydde. Du måste först sådja hatta. Att det är något som har hänt. Du måste bo fattat. Du måste sådja hanta sannolikan. Du måste prata katta östene. Så människor välja sådja det. Nu, definitionen utifrån skriften. Hver finner vi til dømes etter? Leser vi til Bibelen, Fløyrstad. Til dømes, Salmer 43 og vers 9. Salmer 43 og vers 9. Her stender såløs. Herren tøymon nær. Altså, Herren kommer nær til disse falskene. Hverje? Som heva sunderbråte hjärsta. Han frelser deg som heva sunder sårajan anda. Til å si at de som bliver bråten för god. De som suttja, de och inte ur sig själva. De han närja. Att det första trädet, lägg mest lätt att läsa av det gamla testamentet. Att det var allt du vill så. Hvis vi tänker Sajas 6 och vers 2. Men till händan ska jag vänta eja mot. Alltså Herren han vänder sig till händan personen. Kvann. Till hin arma og tann og hefur sundur brotnan anda og sjelvur fyrir orum mun. Sæt du? Hattu fyrsta treit. Hattu ikke bæna nøy testamentliga. Hattu æsni gamla testament. Hattu alltid veri svo. Tei som eru brotin fyrir gode. Tei som eru sundur sorai. Tei eru fatuk. Tei hafa anki a bera gode. Tei vendir hans her til. Det er sørst av vi skulle leggja mersi til tei er solnur unnaltrus. Hette det här David hever sint i møde gode. Han har drivit hår vid kån och Urias. Betsepo. Och han har ändå drivit Urias för övriga fruer. David visste väl. Han levde i den gamla testament. Han visste väl. Här var önskyn fyrtjön för sint. Han kunde inte färre in i templet och göra ett offer. Ett brännande offer. Det visste han. Det kunde han inte. Du, det var inte offer för sin, så var synd av vilja. Så loven kunde släcka bärg honom här. Och loven är omgång kunde bärg honom. Loven är bara simpelthen för att visa vad synd är. Och då säger han, och i salm 1,5, och han sitter östnivå i halvdet till 1,5, men brukar det vara här. Salm 1,5, vers 18, tog tär lukar jag inte slater offer. Annars har jag inte givet här till. Bränne offer teker du inte vi. Det är inte det som Gud vill ha. Det är inte något utvarsligt som du kan göra och Gud blir nöktor. Nej. Vad ska du göra? Vers 9. Offer till Gud är sunderbråten ante. Sunderbråte och sundersåra hjärsta. Vann vill du inte Gud? Så är det. David visste det. Kjalt om han var gamla testament. Kjalt om han kände lovarna. Så visste han. Att det var inte till lovarna, att det var inte något utvarsdes. Han kunde bli frälst. Han kunde behöva bråten för god att säga. Är fattakr? Jag har inte. Är en syndare? Och att det grundar det. Att det är första som han visar. Och att det här evangelium har börjat. Evangelium har börjat. Vi måste visa att människor vill sucha hantas handlöka. Det är det som Jesus visste. Han visste att det var en skajv rättvise som falskin i hötta i Israel. Det hilt du att det var utvarsdes. Hvis det gör du några ting och så framhävs. Jesus man först bråta. Man kan säga, alltså självrättvisna nyer till falska. Så att det är värliga sucha. Så att skriften kan öppnas. Så att det är värliga kunna sucha sina förtappt och stöv. Det är akkurat på samma mat i det. Vi må börja vid Jesus. Vi kan inte bara lejpa synd om och säga att det är en synd där. Du drar upp i här eller du följt för en mötrock. Det må inte göra. Vi är egoistiska att vi gör det. Det hände av en som Jesus gör det själv. Och är man att den bättre i det än att vara Jesus då? Här var människor minne bruk för 24 dag än att vara Jesus då? Själv han inte. Det är så allvarsamt. Så det är stadväck och hur allt du är så.
Da Jesus kom, som det var så, han kom ikke å sette loven ur gilte. Nei, han kom å stramme det opp, Arthur. Han kom velja, så at mennesker skulle velja, så ikke sånn fortapt og stål. Hever du se, tøyna, fortapt og stål. Hever du se, at du en synder. Hever du se, at du bråten i for god. Du hever ikke å bære. De, som så tjater, de jo selv. De jo i Rydje Kristus her. Nu vi såg att oss nu vågar oss nu och Jesus är boskap i själva. Till dömes tar Johannes Döparen. Johannes Döparen är i själva när skriva mynt. Han tror vi, och det är så löje, förstår jag kommunata, då han tror vi välja att Messias för att komma, då jag köpte någon profetien i gamla testamentet, så visste som att Messias skulle komma, så skulle jag få allt rättliga. Jag visste inte att det blev ett stört lopp av en Jesus för att komma att. Och då är det kanske ett arfärre, och han hör om Jesus, han sitter fast som Johannes, och han hör att folk blir grött, och Jesus han är mitt en skötjer, syndar att de som livet längt ute, och allt det här, han gör inte vid det politiska, och då sänder han några lärsvänner att spyrja Jesus, om han är han som kommer, ska, är det Messias? Det skulle vi vänta en annan. Och Sverige blir rätt där i Matteus 11, vers 5. Han citerar Esaias. Så säger Jesus. Blind sucha. Lämmen gänka. Spedalsk verratsa. Dave höra. Dave rysa upp. Och evangelie vill boa fatak. Sär du? Evangelie vill boa för fatak. Tack höra fint ett atlangods. Det är inte slingar i valsen. Det är verkligen så att evangeliet vill på att de fattar. De må fiskla och fattar i anta. Och så är det inte Lukas så att det tar jag ner det här i Nazaret. Så säger han så att det här. Och jag kan att resultera i Shaya. Så säger han i Lukas 4, vers 18. Ante herrans är i och med. Då han är salva med att kundgöra. Kvärt. Fattar hon. Evangelium, och det är långt sagt för det, för det som fattar du är. Han har sendt mig att gruva henne hjärtabrottna och bära fänken på om att han skulle släppa leser och blind att han skulle få sjön och göra kuva fri. Förstår du? Att det är trädna. Vad är evangeliet till? Det är blind och det är dejv och det är kuva och det som är nya böckta synd. Det som är fattar i anta. Det är evangeliet till. Det är sådana som är förtappt och stöv. Ta er det at han kommer. Og så sier han, jeg kunne ikke ha nøy av herrens. En stor pastor av nøyen til Jesus var å vise til fatet hvor velje jeg bruker for evangeliet. Og tog er det at det første som Jesus gjør til det at han sier, selv er det som er fatet i andre. Det er bare det. Ønsken annar. Det er bare det som er bråten for god. Og vi sier det også til dømes i Lukas og hattjan, ta i farsierne for å bya. Jesus viser det fløyresten. Han viser det prinsippet på nekvar imenska matar. Og her viser han det vi en dømme om en farsiere, eller en kjallratus farsiere, og en tattlar. Han viser åkken hos det er. Lukas, hattjan og vers 20. Tvår menn for nyan og tempelige bya. Annar var farsier, og annar var tattlar. Farsieren stod for seg sjolva, og bæ så, legg meg til, han stender øyna. Han var annars standant. Han var alltså, allt det som han öra kunde vara. Vi ser själva helt han. Och han ber så. God, jag tackar till er att jag är inte som andra människor. Ransmän, öratvus, hårkattlare. Ett lat hos som hesen tattlarna, pojkar i brövarna. Jag fasta tvärfer om vikna. Jag lät det touch inte av alla intök om mig. Det var så fasta tvärfer till ivet datot. Jag skulle inte fasta så ofta. Jag fastade tvär från vikna. Och jag lät det touchen av alla intök om mig. Wow, god, är du imponerad? Så säger jag så här. Vers 13. Tattlaren stod längt borstor. Och ville inte så mycket som lite egen upp som de mötte i himlen. Men slog sig för bröstet och säger. God, vär med syndar naiv. Är en syndar. Gemar naiv. Heter han. Vad säger Jesus? Jag säger till honom. Hesen för rättskörd till hus. Och hin icke. Då är en och kvör och sätter sig självan högt. Skäl vara sätter lågt. Och då han sätter sig självan lågt. Skäl vara sätter
högt. Det som är fatak i anta. Det har sett så högt. Det har långt sett oj det himmelska. Oj Kristus Jesus. Att det allt du är så. Det är det principet som Jesus börjar vi. Det är mavera nummer 8. Tjakon ötlån. Och då säger det Jakob Solas. Han säger det Solas som Jakob 1, 4, 6. Och man vänt att det är verset flera för. Då säger skriften, alltså all skriften, all biblian blir vittnesbor om detta. Då säger skriften. God ständer hinn och stolt vi möte, men djävul hinn och ej mjuk och nöje. Så att du god djävul bara tar med nöje som suttjat här och inte. Du god ger alltid allt för att lita sig självan upp så han kan bli större så han kan vara dördar med. Bära här är god. Han helst till dig. Det som kommer vid sin egna styrka och halta allt det där här. Det räcker god. Och då blir det så allvarsamt. Det är profetier och sägas 42 och vers 6 heter om Herren Jesus. Underfullt att läsa profetien i Isaias. Men Isaias 42 och vers 6 ständer. Är Herren har kallat till i rättfärd och tyger fast i håndtöjna. Är ska vara värntöjn och göra till sottmala för falske. Ljus för hötningen heter Herren Jesus Kristus. Så du ska läta upp henne blindt och ej och löja henne bunden ut och fänka husen. Och löja till som miskrisita ut ur värhalten. Hette det som han fär till. Och läx som mest kan han säga vers 8. Är er Herren. Ta er namn mot. Är djävi onkon öron durd mojna. Oj goda myndon prus mot. Är er Herren. Är djävi onkon öron durd mojna. Det näkar annar för att durda djävi sig själva. Det är bara god som har standa nummer 8. Att det är första principet. Då är ju kapitel 2 i 4. Det här visar god att han vill inte acceptera av godar och godsam. God må vara nummer 8. Och när blir god nummer 8? Det är inte det här vi tar oss oss. Nej, det har vi suttit vid er och inte. Jag tycker att det finns en chock att jag har hört det. Chock. Och här är det här. Prätika vi detta. Prätika vi och säga folk att de må vända vi. Att de må suttit. Det kan jag förstått och stå. Och om att god välja hjälpt oss. Jag vill vara trofast. Jag vill bära falska evangeliet. Inte bara ta som fyrtjuvna. Tack inte fyrtjuvna att folk suttar sina förtappta stå. Det gör det inte. Jag tackar ofta god för det. Så god tack för att du har visst mer att det är en syndare. Tottlaren. Försäkaren. Han sa det. Han sa det simpelthen inte. Han helt han gör det rätt. Tui är det här. Jag ber om att hela anden talar till tuin. Som lustar. Är du inte frälst du? Så sars du dina förtatt och stöv. Och är du en tryggvande som bära prätkar nej och nej och fyrtjövnsna. Kära vinner, nej och nej och mening för en vid välja sutja av vidare och inte och god till allt. Och det är god signa att låta hon be sen. För vi prys och tackar där för årtut som är sannlöjt. Jag tackar där för att årtut visar oss om hur vid välja är. Åh, måtte det här virkliga vara att folk att vi finner en bevustad om synd i åkra samfälla och i åkra samkomm. Så folk välja sövå sina förtapta stöv och så gärna välja sådja hos i underfotlar och hos i fantastiska Herren Jesus är. Vi blir en härlig om. Sänd denna vetsing mitt lakon tryggvande och lätt oss de vattryggvande bli frälsta. Be av dig om i Jesu namn. Amen.